Knackar du knack, man? Hallå! Tjena, man. Tjenare. Läget? Ja, det var bra. Ska du säga det? Ja, detsamma. Måste det bli lite magi idag? Mycket magi idag. I don't wanna wake up, 'cause the left side of this bed used to have... Jävla Logic Pro. Jävla har vi Pro Tools. Fan, det är inte ordet alltså. Ingen Logic. Crack. Ja, nice. Det pluggar och då känner jag mig som hemma liksom. Mitten kanske. Mm. Och svinstarkt. Vi kan den här staccatogen som kommer där, den kan vi ta separat. Den kan man ta helt separat. Mm, då så. Den gör vi som det har varit. Och sen så smäller ni på lite. Bulle? Nej. Varsågoda. Så eller egentligen varje gång man spelar na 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 så kan ni göra den som ni gör sista gången när det är ett färdigt tillslag, tror jag det. Vad fin den blir. Det blir mycket. Jag äter bulle, okej? Okay? Alternativ musik så att vi kan ta det från första refrängen liksom. Precis. Och sen så ut från där. Mm.